The Catman. Totally obsessed Catman. Jag tror att The Catman kan ju vara en av de mest requestade personerna ni tycker jag ska reagera på. Om man kollar mina DMs på Instagram. Du följer mig på Instagram, gör det. @simulosetti. Det är perfekt. He's a Catman. Vi är tillbaka i det lilla rummet med Fred Willard. För att han har någon gång antagligen tidigt 2000-tal gjort ett inslag om The Catman, och det är den vi ska reagera på idag. Jag känner till The Catman sen innan. Han var ändå ett tidigt fenomen. Det är typ han och Lizardman som är så här: okej, de här två har liksom varit kända freaks och dykt upp på så här typ MTV och såna grejer liksom tidigt 2000-tal. Så jag har sett honom innan, jag känner till honom sen innan. Men eftersom så många av er vet jag ska reagera på det, så sitter vi här. Har du tips på saker du vet jag ska reagera på, skicka ett DM på Instagram, jag uppskattar det. Det är alltid kul när ni får vara med och tycka till. Så att, ja, låt oss börja titta. Här är han, The Catman. Som ni ser, han har gjort ett och annat för att likna en katt. Men någonting i mig tycker jag att han är lite cool. Det är otroligt obehagliga tänder. Och det är mycket jobb bakom. Jag tycker att han har något. Jag vet inte. Tragiskt nog så tror jag inte det här personen finns kvar i livet längre. Jag tror han har passed away. Jag har inte dubbelgooglat, men jag har sett på vissa ställen att många har skrivit rest in peace angående The Catman. Vilket är sjukt tråkigt att höra. Jag vet inte hur gammal han är. Det är ju helt svårt att avgöra hans ålder här. Och jag har liksom inte gråtat ner mig i det ytterligare. Men jag vill bara ha det sagt innan vi börjar titta. Det är dock sjukt att det här och det här är samma kille. Säger man inte. Det är inte mycket kvar av den här mannen i det här. Men han har gjort ett jävla bra jobb, får man ju säga. Alltså, jag vet inte om man ser att han försöker se ut som en tiger. Jag vet inte om man ser ut som en tiger riktigt, men good enough, I guess. Skitsamma, vi player. My given name is Stalking Cat, as in sneak up. Vad gör du nu? I am the Stalking Cat, like in sneak up. Oh, yeah, okay, så det är sneaking här nu. Det är samma som att du letar efter någonting. Har du tappat dina nycklar? I can walk with very little or no noise. Jag hör knastrandet från dina steg. Du är en pretty big man. Alltså, du är ingen liten katt. Det är fan ingen huskatt som kommer vandrandes. Så mycket är säkert. Så, with little or no noise. Tveksamt. However, it takes quite a while. Probably have seen things like this on television or in mag. Jävla, Dave Daly. Dennis Landlord. Okej, så den här mannen som uppenbarligen har någon jävla verktygsskruvbutik är alltså hans hyresvärd. Han bor hos honom på något vänster. Dennis has lived in the back of Dave Daly's hardware store for the past 6 years. Vänta, stopp. Vänta, va? Han bor i butiken. Kattmannen bor i den här skruvbutiken. Får man lov att göra det? Får man bo i en skruvbutik? Det känns märkligt, men okej. Okay. Ja, absolut. Han bor i skruvbutiken. Han gillar ju spetsiga saker. Då ser vi på hans tänder, så han kanske gillar skruvar. Jag vet inte. Det är lite svårt att höra vad han säger, med tanke på att han har liksom... Han har ju gjort någonting med sina läppar. För det första är det mycket tjockare än vad de ska vara. Så han har väl någon botox eller någon silikon eller skit inuti dem. Sen har jag även klyft här, så det ska bli som två sådana katt... Ja, med kattmun. Det gör det lite svårt att höra. Han blir väldigt mumlig, så det är lite svårt att höra vad han säger, men absolut. Oh, yeah, but that's what I want to catch. Somebody walking through that back room at 3 o'clock in the morning, the cat walks out and goes, ah! Fan, gubben är så lite tokig. Det är därför han har han bara, ja, men han skulle göra inbrott och du kommer in och säger det där helvetet. Jävlar, de kommer skita ner sig. Ja, indeed, hade jag bestämt för att jag har inbrott i skruvbutik och du kommer in och den där saken tittar fram. Rädd är ju minst sagt vad man hade blivit. Så att, ja, det kanske fyller sin funktion, jag vet inte. I could sneak up on anyone. It's just one of those cat things. Alltså, förlåt, jag pausar hela tiden. Vi har ju tittat på han som ville vara en leopard också, eller vad fan det var för någonting. Leopardmannen. Hi, I'm Larry the Leopard. Det här är ju liknande, det här är ju samma kategori av människor. De båda är såhär bara, jag är jävligt duktig på att smyga. Cat power. Han bara, okej, okay, fast du är ju fortfarande en människa. Bara för att du vill vara någonting så är du ju inte det. Jag hade jättegärna velat vara rik och bra på saker, men det gör inte att jag är det. Alltså, kolla min bankkonto, det är inte som att det flödar i pengar för att jag vill det. Det är lite samma sak här, du får ju inte cat powers för att du vill vara en katt. Alltså, varför, ja, skitsamma, absolut. Han är bra på att han kan smyga på vem som helst. So far undergoing 10 extreme body modification surgeries, which has cost him nearly $200,000. Jävlar! $200,000? Fan, back then också, det är för fan, det är över 2 miljoner svenska kronor. Han har lagt 2 miljoner svenska kronor på det här.
Stopp dock. Hur kostar det här 2 miljoner svenska kronor? Jag har tatuerat mig. Det kostar inte 2 miljoner kronor. Det kan jag säga. De här tatueringarna kostar inte så mycket. Så jag vet inte för sig. Jag vet inte vad det kostar att plastikoperera sig. Det kanske är skit. Det här kanske är svindyrt. Att slipa ner sina tänder till fucking huggtänder. Och klyva här. Och han har ändrat sin näsa och gjort sina kinder. Han har gjort väldigt mycket plastikoperationer i för sig. Det kanske springer iväg. Men 2 miljoner kronor. What? Det är helt sinnessjukt mycket pengar, men okej, okay. Ja, det är säkert värt det. It's literally been everything I could afford since I started. While I was still in the Navy, I started the tattooing. We started off. Jag måste ju säga att han ser ju fan bättre ut nu än vad han gjorde här. Det ser ju skevare ut här än vad det gör nu. Alltså, han har ju mycket mer saker nu going on. Men det gör ju typ att det ser bättre ut, för här ser det ju bara skevt ut. Det här är ju bara en dålig tatuering. Nu är det mer en helhetsupplevelse, tänker jag. Yeah, eyebrow implants. And the bridge implant here, reshaping of my ears. Jävlar, okej. Okay. Han har ju för sig tatuerat hela kroppen. Man ser att hans händer är ju helt tatuerade. Jag vet inte hur det ser ut på överkroppen, för jag har inte sett hans torso än. Men har han täckt hela kroppen med tatueringar, då är det ju faktiskt, det är ju solida 100 lök där. Jag menar, en hel sliv brukar gå på mellan 20 och 30 000, så ni kan ju själv addera upp allting. Det är, även om du får ett bra pris så blir det mycket pengar. Sen har han då spetsat till sina öron. Han har gjort något implantat vid ögonbrynet. Vad var det med? Han har gjort sin näsa bredare. En jävla massa grejer. Okej, okay, är det mer? Give him a more cat-like appearance. Cleft my lip. Ja, klyft läppen och gjort den till en sån här kattläpp. Relocated my septum to change the profile of my nose. Flyttat sitt septum. Okej. Han har alltså flyttat den här broskbiten man har emellan, ni vet, i näsan. Den har han ändrat så att han ska få ett mer platt näsa. Japp. Had silicone injected in Mexico in my upper lip, in my cheeks, and my chin. Jävla silikon i kinder, läppar och underläpp. Det syns, du ser rätt bistucken ut om jag ska vara helt ärlig. Did the piercings for the whiskers, did the eyebrow implants for the whiskers up there. Jävla, okej. Okay. Sen har han piercat läpparna för att sätta in morrhår. Han har piercat pannan för att sätta morrhår där också. Men sen så är det uppenbarligen tänderna. Det har vi inte missat. I'm going to eventually be putting transdermal implants somewhere around here so I can mount conventional type tiger ears. Okay, han ska sätta någon form av skruvar i huvudet så han kan sätta fast öron som sitter fast i huvudet på honom. Det finns sådana på DD, men annars, jag vet inte om du har sett dem, men de är också, det är nästan samma sak ändå. Han slipper skruvar i huvudet. Everything I see and do, I relate to as a cat. Everything I see and do, I relate to as a cat. Du har ju bara, ni... Jag blir lite konfunderad på samma, för jag tycker det är ganska coolt. Alltså så här, jag skulle inte vilja ha det själv. Och de är lite småläskiga. Men jag tycker inte det är coolt när folk gör sin egen grej och bara säger fuck it. Jag är konstig, jag vet. Fuck it, jag bryr mig inte. Jag gör vad fan jag vill. Jag tycker ändå det är nice. Det ska ändå promotas. Men den här grejen med att de är så, jag är en katt. Jag fattar om du vill se ut som en, för du tycker det är coolt typ. Men att tänka att man är en, att du har liksom själen från en katt. Det är tokerier, skulle jag ändå säga. Det är rätt knaus. I'm told I purr in my sleep, so... Stökigt rum har du också. Jävlar vad det ser ut. Du, Catman, vad är det som händer här nu? Nu sticker upp en liten, ja. Jävlar, det är så jävla David Day och en tjock table och fucking skit överallt. Så smutsigt ut, men okej, okay. Ja. Jävlar. Det är ändå, det är mycket i bild nu på en gång. Allting är väldigt brunt, men det är fan mycket i bild. Jag fattar att hunden blir rädd, alltså jag tycker fan. Han ser ju snäll ut, men han, det ser ju inte ut som en människa längre. Det är ändå något annat, måste jag ändå säga. Oj, mekanisk svans har han. Den är väldigt snuskig den. Det är lite snuskigt när han rör sig. Du har också så här, det är också... Var har du fått den här ifrån? Det ser ut som att man har massakerat en sån här tigerkostym från Disneyland. Och han bara, svansen den tar jag! Japp! By with my tail in the air. Ja, han får ju lux, det får man ju säga. Jävlar vad de stirrar, kolla. Fucking idioter. Man hade ju för att titta själv också, för det är ju ändå en look. Alltså det är ju det, vad fan ska man göra? Man är bara human. Om någon kommer in och ser ut som en tiger, det är klart som fan man tittar. My diet is almost exclusively meat. The problem with that is going to a restaurant and getting it rare enough. Okej, han äter rått kött. Det jag tittar på en annan som också äter rått kött. Ni två kanske borde link up. Han har ju shit figured out. Most restaurants have a problem with bringing out raw meat. Well, let's put it this way. Jävlar, Sandy och Susie. God damn. Alltså, tänk om hans systrar ser likadan ut. Har samma jobb.
klär sig likadant. I filmiskt är det ändå. Det måste jag säga. Vilken jävla duo. Men okej, local waitresses, såklart. That's it. How would you like it done? As rare as I can get it. Men är det så konstigt? Jag vill ha det så rått som jag kan få det. Ja, ja, vi vänder väl i stekpannan så får du det. Skitsamma, vem fan bryr sig? Eller? Currently he's researching surgery that will allow him to walk on all fours. Nej, stopp nu hör du. Stopp nu, det där låter inte bra. Han vill göra allt för att hans yttre jag ska matcha hans inre jag. Så nu letar han efter någon som kan operera honom så att han kan gå på alla fyra. Din kropp är inte skapad för att gå på alla fyra. Vad fan, du måste ju typ antingen måste du göra dina armar längre eller måste du korta dina ben. För jag menar, problemet är ju att benen är längre än armarna, så du blir väldigt framåtlutad. Du blir väldigt så här. Du springer som en apa basically när man springer på alla fyra. Han vill alltså göra en operation som gör att han kan gå på alla fyra mer naturligt. Det låter inte bra. Det låter dåligt för kroppen om jag får säga mitt. Men okej, okay, ja. I'll be happy with where I'm at and where things are going when I reach the point to look like that. Jag är nöjd när jag ser ut sådär. Exakt som en tiger. Kan vi få päls och växa hela ansiktet så vi är glad. Jävlar, fan, du hunting vad ska du nu? Vad ska du nu? Vad gör du i den här jävla camouflage-outfitten? Vad ska du ut och jaga med din pilbåge? Don't you just want to pour him a warm saucer? Okej, och där var det slut. Vi kan inte säga vad han skulle ut och jaga. Någonting, I guess. Ja. Tycker jag ändå han är lite cool. Kan ju vara för att han var extremt tidig med hela den här grejen. Alltså, nu är det ganska vanligt med folk som har så här ansiktstatueringar och skit. Sen är det kanske inte så här extremt, såklart. Men det här, han är liksom innan internet. Det här är liksom långt innan internet blev en så stor grej som det är idag. Han har liksom kommit på den här grejen helt själv. Han har inte sett andra och tänkt, nu ska jag bli känd. Utan han gör det verkligen purely för att han vill vara en katt. Det måste man ändå respektera. Tack så mycket för att titta. Det hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, inte redan prenumerera på kanalen. Gör det, jag släpper flera stycken videos i veckan. De vill du inte missa. Klicka på ringklockan så får du en notis när jag släpper någonting nytt. Och så vidare och så vidare. Och alltså följ mig på Instagram som sagt, för jag blir jätteglad när jag gör det. Tack så mycket för att ni gör detta. Ni får ta hand om alla kings kommentarer. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hej!